Ja, Erik, efter många år i Leksand och ett par säsonger i Skellefteå och 50-talet SHL-matcher så blev det Modo. Varför blev det just Modo? Nej, men vi kom i kontakt med varandra här nu under hösten här och sen sommar när jag fick gå från Skellefteå. Och jag tyckte det kändes som ett bra alternativ, så att det blev så. Och man måste ju säga att du fick en flygande start i din första match i Modo-adressen när ni slog Timrå med 6-2. Hur kändes det att komma in och göra den matchen, första matchen för Modo? Men jag tycker att vi som lag kom upp väldigt bra då. Vi spelade riktigt bra. Vi gjorde mycket mål och spelade med en jäkla härlig energi. Så att, det blev en ganska lätt resa för mig ändå, tycker jag. Mm. Sen dess har du visat att dina kvaliteter har varit viktiga för laget. Hur skulle du vilja själv beskriva dig som målvakt? Plus minus? Också jättesvår fråga. Men jag försöker ju vara där varje kväll och verkligen vilja vinna matcherna och genom mitt spel då, så att men som målvakt så är jag väl jag försöker väl spela ett bra strukturerat spel som de flesta målvakter gör här i Sverige, så att, men ändå krydda det med lite extra bra räddningar också vill man ju såklart göra. Som åskådare så kan man ju tycka att du ser ganska lugn och stabil och att du läser spelet bra. Håller du med? Jo, nej, men det är väl någonting jag försöker att vara lugn och fokuserad, så att då brukar det gå lättare. Du, om du jämför nu Skellefteå och Modo, likheter och skillnader? Likheter är väl att det är ett folkligt lag. Det är många som är jättehockeyintresserade i stan. Det är en stor sport i stan och stort hockeyintresse. Fick mycket hockeykultur här. Skillnaden är väl att du spelar två olika divisioner, ska jag säga. Hur märks det när du står där bak i kassan? Nej, men alltså spelet är ju lite annorlunda i Allsvenskan än vad det är mot SHL, så att det är lite mer öppen hockey här kanske, och det kan bli lite mer öppna lägen än vad det blir. Det blir det i SHL också emellanåt, men kanske inte lika ofta. Om du skulle beskriva känslan att få hålla nollan, vilket du har gjort två gånger här i Modo-adressen på dina 8 matcher. Hur är det egentligen när man får gå från planen och vet att inte en puck har kommit över linjen? Nej, men det är skönt såklart. Då vet man ju att man har gjort ett bra jobb. Så att det är klart. Sen är det mycket. Sen i båda matcherna jag har hållit nollan så har vi spelat väldigt bra försvarsspel som lag. Så att det är oftast en laginsats när man håller nollan ändå. Du, nu senast var det en tung förlust mot Södertälje, men nu väntar en riktigt festlig match, får vi förmoda, mot Björklöven. Och förmodligen blir det fullsatt den här kvällen. Har du någon koll på Löven? Jag vet att de började tungt och sen att de har vänt en trend och att de just nu är inne i en ganska bra trend, tror jag. Så att det blir perfekt för oss. Hur ska ni kunna ta dem? Nej, men vi har egentligen ingenting att förlora. Det är bara ut och köra och det kommer att vara fullsatt. Men spela med fart, energi, självförtroende. Det tror jag är ett bra recept. Du har ju fått ståplats publiken, Lumberjacks, här på din sida. Du har ju verkligen visat upp segeranser här vid några tillfällen. Är det något nytt för dig? Ja, under tiden i Leksand fick jag ju köra några danser någon gång, så att, men nej, de har ju velat haft danser här, så att jag har ställt upp med glädje. Ja. Det är underbart att se i alla fall. Du, blir det en ny segerdans imorgon efter Löven-matchen? Det är det vi siktar på. Vi får önska lycka till. Tack så mycket.